Det är du som är pilot, va? Ja, just det. Hur känns det att förgifta luften vi andas? Hur känns det att våldta Moder Jord? Jag vet inte, flyger du själv eller? Flyger du själv eller? Fan! Älskling, jag lovar dig att jag inte kommer att behöva gå. Du är en av dem som vi måste låta gå, Valle. Va? Du ligger i skilsmässa, du har fått sparken. Är du psykopat? Allt det här kommer ju lösa sig så fort jag ska få mig ett jobb. Gud. Snälla Gud, jag har aldrig trott på dig, men nu ber jag dig. Jag har lite kontakter i styrelsen och de vill ha en tjej tydligen. De har en tjej? Ja, en kvinnlig pilot. Då ska de väl på en tjej, då? God morgon, mina damer och herrar. Det här är kaptenen som talar. Jag hoppas att ni får en riktigt trevlig resa.